1 december 2019. Det här är en folkvisa som jag har lärt mig av min favorit. En spelman som heter Sven-Ingvar Hej, som har lärt mig nästan allt jag vet om svensk folkmusik. Om han hade sjungit den så brukade han presentera något i stil med det var en dräng på en gård och han hade väl försökt få sig en släng om med någon av pigorna, men det hade inte gått så bra, för han var väl en jädra tulp skulle jag kunna tro. Och då skrev han den här visan. Här kommer den. Källtorps pigor, de är så nätta, de går i skogen som hackespetta. I kyrka står det som timmarglas, men hemma är det som svarta as. De binder kroka på vita strumpor och särken den du är knappt till lumper. Vid brännvinskåpet där vill du stå, men spånen chocken somnar ifrån.